Vi kommer att kika på filhantering i C-Sharp nu. Att kunna skriva till textfiler, att kunna läsa ifrån textfiler. Sånt ska vi hålla på och pyssla med nu. Ni kanske tror att det kommer att innebära en ny level av svårighet att kunna läsa ifrån en textfil, eller ännu värre att kunna skriva ut till en textfil istället för att skriva ut på skärmen. Faktum är att jag har lugnande besked åt er. Det är inte riktigt så alls faktiskt. Texthanteringen, eller filhanteringen rättare sagt, i C-Sharp är så genomtänkt att det är ohyggligt enkelt att skriva och läsa till textfiler. Om vi ska skapa oss en fil som vi vill läsa ifrån, så behöver vi såklart öppna den här filen. Istället för att ha en console writer när vi skriver till skärmen, så har vi en så kallad stream reader för att läsa ifrån en textfil, och vi har en stream writer för att kunna skriva till en textfil. När vi sen ska till exempel läsa ifrån textfilen, så säger vi helt enkelt reader.console.writeline, eller förlåt, reader.writeline. Jag blandar ihop allting här. Om vi ska läsa ifrån en textfil, så säger vi helt enkelt reader.readline eller writer.writeline om vi ska skriva. Så hela hanteringen med att skriva ut på skärm och hämta in från tangentbord, hela den hanteringen har vi då översatt till en fil istället. Tänk du på att vi nyss lärde oss hur man använder try and catch block för att hantera exceptions. Och vad det gäller exception hantering, så är det definitivt att rekommendera att använda just exception hantering när vi använder filer. Om vi ska till exempel skriva till en fil, så finns det ju många saker som kan gå fel. Filen kanske inte finns, eller om vi ska läsa ifrån en fil, vi kanske inte kan få lov att läsa filen. Vi kanske inte ens får lov att öppna den, och när vi väl ska öppna och läsa den här textfilen, så kanske det är en JPEG-bild vi försöker öppna. Det finns mycket som kan gå fel, så vad det gäller filhantering, kapsla in allt i try and catch block. Det är en stark rekommendation från coachen. Vi sätter igång och kikar på filhantering i C-Sharp.